Att jag är lite springtrött i kroppen. Och då kan det vara bra att bryta av löpningen lite med styrketräning. Och då känner jag också att jag blir piggare i kroppen till löpningen som sker på tisdag och onsdag. Hej! Jag tänkte att jag ska berätta vad jag gjorde i morse. För att jag brukar börja mina måndagar med ett styrkepass. Och just nu har jag snöat in mig på någonting som kallas för B-Core. Jag testade B-Core första gången i våras. Och tyckte att det var faktiskt ganska roligt. Jag gillar annars inte styrketräning så mycket. Jag gillade passet för att det var hårt. Och gav mig massa träningsverk. Och sen så var det en instruktör som sa åt mig vad jag skulle göra. Och så hade man en maskin som var väldigt enkel. I core kör man barfota. Eller i små toesocks som är jättesvåra att få på sig. Men som är sköna tycker jag när man väl har dem på fötterna. För då halkar man inte så mycket på den här megaformen som kallas man står på. Och B-Core är bra för att man tränar, det är mycket rumpa, det är mycket ben och det är mycket bål. Precis det som man använder när man springer. I morse var det en av mina favoritinstruktörer, Tony, som höll i passet. Han är jättebra för att han får mig att verkligen pusha mig själv. Och jag kör på riktigt hårt och det är bra. Annars, ibland så blir jag lite slapp och börjar fuska med övningarna. Jag letar på alldeles rätta vikter. Men när han är där så, ja men jag vet, jag bara kämpar lite extra. Och det är superbra. 15 minuter efter klassen var klar så är jag helt enkelt färdigtränad för dagen och kan inte gå med vanliga kläder och det är jätteskönt. Men testa gärna det. Ta en löpfri måndag om du brukar springa varje dag. Det kanske du inte brukar, men om du gör det så kan det vara skönt på måndagarna testa någonting annat. Hejdå!